det. Du passar så bra i den frisyren. Fan vad äckligt, var du hår? Men sluta. Alltså är det ägg? Punken är död, har ni inte fattat det än? Den är inte död. Det är så jävla mycket rök här inne. Fan, vi är inte 12. Nej, men det är väl för fan inte jag heller. Jag är inte 12, jag är 13. Bara för att det var jag som bokade, ja. Behöver det väl vara jag som också tar tvätten? Vi är bäst. Ni är inte alls bäst, ni är sämst.